Hej, välkommen att se och höra lite av Eva-Lottas Jöns tur till det röda randmärket på abborrgrunden. Betongkonstruktionen på svartgrunden, rödvita fyren längden och västergadden som också är betongkluns. Ajax skymtade långt söderut. En måltid hade varit viktig om vi fortsatt till storgadden. Den fick vänta då de kajaker vi använde kunde ha skadats på en landstigning med över 2 meters vågor som slog mot klipporna. En måltid hade varit viktig för de extra 3 timmar som hade krävts om vi fortsatt. Också mörkret hade kommit emot. Då vi korsade grundare sektionen nådde vågtopparna närmare 3 meter. Taran som jag paddlade tillät inte så ivrig fotografering. Det är en lite rankare kajak längre. Men skrovet var definitivt lämpligt för surf i havsvågornas fart. Hela turen var en fin upplevelse. Vi hade marginellt med vind, men stora vågor och mäktiga vita torn av vågor som möttes eller slog in i klipphällarna. Det här var en extrem tur trots allt. Eva-Lottas GPS uppmätte toppfart på 17 km i timmen. Jag hade gärna lagt till en filmsnutt på den farten. Vi rekommenderar lugnare förhållanden, omfattande övning av färdigheterna och exercerande i besvärliga situationer, också nödsituationer, för den som tänker ge sig på en sån här tur.